Nu är det vår och trädgårdssäsongen, den står för dörren. Och det, liksom, det kliar i mina gröna fingrar. Nu är det dags att sätta händerna i jorden. En god jord innehåller både lera, mullämnen och näringsämnen. Ett väldigt enkelt knep för att ta reda på om det är någon grobarhet i fröerna, det är att fylla ett glas med vatten och så häller man dem där i. Och de fröer som sjunker ner till botten, de är det liv i. De har tyngd i sig. Medan de som flyter upp till ytan, de är bara tomma skal och ingenting att ha. Enkelt.